Hans Johannesson, Europol. Vad är det? Det är en systerorganisation till Interpol. Är min bror också här? Är det okej med honom? På midsommarafton fredagen den 23 juni skäl du och din bror Emil Karlberg tillsammans med Paul Skogland och Emanuel av Ederhorn 37,8 miljoner euro, eller drygt 354 miljoner kronor, från fondkommissionsfirman Porter, Friberg och Singleton i Stockholm. Där du och din bror som av en händelse också råkar arbeta. Den 24 juni anländer du, din bror Emil, Paul och Emanuel hit i Palma. Ert ärende var att hämta ut pengarna som ni stulit och fört över hit. Jag fattar inte vad du pratar om. Paul Skogland, 32. Ökänd ekobrottsling från Molde. Tidigare straffad för ett flertal grova finansbrott. Häktad i sin frånvaro. Eftersökt av norska Ökokrim och Interpol. Europol har från och med idag tagit över hans fall. Viktor, du har en Paul här som vill träffa dig. Tack. Hej. Är det vanligt med manliga receptionister här i Sverige? Ja. Har du tid till lunch? Ja. Jag ska bara stänga ner så. Allt gick bra? Absolut. Hur lärde du känna Paul Skogland? Paul? Hur lärde du känna Paul? Jag träffade honom genom en bekant. Manne. Jag hoppar genom leveransen. Jag vet. Du gör det på riktigt. Nej. Det är lite högt här! Emanuel av Ederhorn. Fjärde geniet. Berätta om honom. Man, han är en... Ja, vad är han? En adlig kille utan jobb. En bortskämd jävla snorunge som får 40 000 i månaden sin farsa. Som han är jävligt bra på att göra om. Han brukar säga att det är ett hårt men hederligt arbete. Fast egentligen så tror jag att Pauls intresse för mannen var ingången till mig. Vad ville du? Den kollega där som har varit inte en konto till en kunde. Men inte du med telefonen? Nej.
en konto hvor det kommer inn mellom som 20 og 30 millioner euro i måneden. Det så penger som ingen kommer til å anmelde hvis det blir. Nei. Det ingen som kommer til å anmelde. Du, Paul, jeg holder ikke på med sånt, ok? Forresten, hvor faen har du fått tag i den der informasjonen? Jeg holder ikke på med sånt. Wallenberg er det. Ja, så bra. Takk. Takk. Hva? Fan, du vet hva Wallenberg selv drakk til dette her? Hva han spiste? Nei. Gjetta. Pommok. Du, Paul. Det funkar inte. Du, min kollega som du pratar om, vem är det? Hör här. De övervakningskamerorna, de kan självklart bara kopplas ut. Och jag har tallene till depåkonto. Magnus Bjur. Okej, tack för lunchen. Glöm det. Okej, du säger nej till sinnsjukt med miljoner. Du, Peregrin fixar mina miljoner. Men tack för att du frågade. Jeg bor på Berns, så du kan bare ringe meg. Hvis det er noe.